Som ni förstår så är det här 5:e gången som jag startar upp den här filmen. Och ja, alltså varje gång så blir det ju någonting som är fel. Vinden blåser och eller någonting annat som stör. Så att nu kör vi bara. Tanken är så här. Jag tänkte visa hur jag knåpade ihop den här groomern till min cylinderklippare. Och den som tycker det verkar intressant, stanna kvar. Det kanske blir lite mer efteråt också, men vet. Jo, varför då en groomer till gräsklipparen? Därför att vissa grässtrån, de kan lägga sig ner och cylinderklippare, den går bara rakt uppe på så här. Käpp, och de kommer ju aldrig upp riktigt. Och då med en groomer gör så att man kör framåt så här, så krattas gräset upp. Och det är ju väldigt bra. Eftersom ja, gräset kommer ju upp liksom. Jag tänkte visa lite närgående på hur jag monterar ihop den. Och lite såna här tips och tricks och vad jag kommit fram till själv nu under tiden som jag har kört den här. Så att vi kör lite närbild. Vi börjar med själva stången, kan man säga så. En vanlig gängad stång M12. Så man då trär på de här muttrarna och fjädrarna. Jag har valt att använda Flymos fjädrar. Därför att de har en lagom storlek på själva fjäderhuvudet här. Som då passar väldigt bra på M12. Och det är egentligen den här vanliga lilla roliga sakerna man gör. Man tar en fjäder, man tar en mutter, man gängar på, man tar en fjäder till, man tar en till mutter, man tar en fjäder till. Det kan vara bra att ha hållit samma håll också. När man har gjort det sen så tar man nyckel nummer 19 och drar åt dem. Och då med sitt, ja, man ska ju ha en här också såklart. Men så blir det. Och då fortsätter man ju hela vägen så långt stång man behöver. Det kan vara bra om man mäter det först. Jag vet att jag har 57,5 cm emellan mina justerbara skenor som är på sidorna. Jag började egentligen med att ha de här lösa. Alltså att fjädern ska kunna röra sig. Men med tanke på att ja, alltså resultatet blir egentligen att här ute där de satt fast, där gjorde de större nytta, medan de som var i mitten här var lösa och där blev de lite svaja så att säga. Så att jag har dragit fast allihopa så att de är stumma och är någorlunda raka. Jag ska skruva loss här. Vad lossar då? Och med detta så behöver jag egentligen få fylla på min. Så jag sa 57,5.
är ju där borta. Då behöver vi fylla på några stycken till. Tror vi får plats med en till, va? Ja, ser ni? Så jäkla illa det kan gå ibland. Sådär. Och så på med en till. Ska vi se om det funkar. 57,5. Den är där. Vi kan få på en till alltså. Vad roligt. Ish. Det gör inget, den är lite mindre heller. Sen är det egentligen bara till att justera in dem. Bra. Då har vi fått ut en kam med varannan fjäder, varannan mutter hela vägen på den längden som man har då för sin klippare. För att då få ihop detta på något bra sätt så har jag alltså gjort en hålplåt, köpt och skurit ut så det passar min klippare. Även skärt och gjort jättesnyggt skår här för justerbultar så man kan anpassa höjden på kammen. Också då även borrat ur hål för själva stången. Och det egentligen är det bara till att sätta i den här. Och så tar vi 2 stycken muttrar på den sidan. 2. Vi verkligen ha 2. Det räcker nog med en. Och så drar vi åt. Så. Och jag gjorde även en extra försiktighetsåtgärd. Det är ju egentligen att de har ju små mothåll här på fjädrarna. Så därför satte jag även in en gängad M8 här på baksidan. Bara för att jag verkligen skulle veta att den skulle hålla emot så att de sitter fast. Man låser fast den bakre M8 gängade stången på sidorna. Så, 13 nyckel. Dra lagom torrt. Det är ju det allting handlar om. Och så låser vi fast den sådär. Då har vi en variant på groomer kam, vad man nu vill säga, som då ska hjälpa till att få upp gräset. Man kan komplettera med antingen nitråd eller med rörklämma exempelvis, så att man håller fast den bakre M8 gängade stången här emot muttrarna. Men jag tror nog att med tanke på att vi har dragit åt varje mutter nu, så tror jag nog att den kommer att stå kvar ändå, eller stå fast. Så det här är då själva konstruktionen för
för groomern. Och som sagt, allt det här finns på den vanliga. Ja, alltså jag köpte allting på Jula. Alltså det kostade 300 kronor. Det är det värt, tycker jag. Istället för att köpa en ny maskin för 12 000. Så nu ska vi egentligen ta fram Toron. Hello. Nu tar vi fram Toron och så ser vi hur montaget där ser ut. Så följ med. Ja, vad är inte bättre än att sitta på gräsmattan och njuta? Och meka lite också. Som sagt, vi tar en lite närmare titt just på den här modellen. Och det är ju egentligen det att vi har de här 2 stycken bultarna som suttit här, som håller fast främre rullen. Och det är klart att man kan säkert göra egna hål i plåten i sina gräsklippar om man nu önskar. Och inte passar och det inte finns. Men i det här fallet så fanns det. Och då är det egentligen så här att vi tar och för in den här plåten. Att det inte skadar sig heller. Och ner. Och montera fast. Jag tror vi lägger tillbaka eller lägger till lite sån här god bakgrundsmusik nu när vi mekar lite. Och då har vi fått ihop de här grejerna. Ska vi se vad vi har då kanske. Så. Aj. Då sitter de här. Då ska vi egentligen bara justera. Och jag provade massa gånger. Men den bästa blev faktiskt samma höjd som botten på rullen. Så jag gör det igen. Här behöver man inte ha några millimeter, utan det finns lite spann att jobba på de här. Men det är ju bara en prototyp. Jag vet vad man kan göra i framtiden för någon annan slags grej. Som vanligt, man får dra lagom torrt. Så. Sådär. Och nu kan vi se här. Vi kan se om vi puttar den lite grann. Tung. Så kommer den. Ser du det? Vi provar en gång till bara för att det var roligt. Här kommer den. Vitgröven. De lyfts upp.
ser ni? Ja, det är roligt när det fungerar någorlunda i alla fall. Hoppas att du tyckte den här videon och innehållet var väldigt bra. Glöm nu inte att trycka på prenumerera om du inte har gjort det. Finns i något hörn här nere någonstans. Jag ska fortsätta dag med att klippa gräset. Det är ju jäkligt roligt och jag får tacka dig såklart för att just du kommer att titta på det här. Jag är jättenöjd och jag tycker det är jätteroligt att just du kommer och tittar också. Men nu blir det fräck musik och